Razak Universitet Consortium och RISER, Razak Institution of Skills, Education and Research, Indien i Sverige, välkomnar er till podden. Hej allihopa! Vad jag än säger kommer jag att säga på svenska och inget annat än svenska. Mitt namn är Isak Sheikh. Jag bedriver en studiecirkel med temat Svenska, samhälle och Sverige med fokus på väg till arbete, särskilt invandrarnas väg till arbete. En studiecirkel är en liten grupp människor som utifrån sina behov och intressen söker kunskap. Och vi är här bort från den vanliga formen av skolgång eller studier för att lära oss av varandra. Och det gör vi med folkbildningen. Om ni har kunskapstörst, då har ni hamnat helt rätt. Hos oss på studiecirkeln söker ni kunskap fritt och frivilligt. Vi poddar vår studiecirkel hos ABF Studio i Malmö och fortsätter stärka oss och våra lyssnare i allmänheten. Det är en del av podcastkanalen Professor och jag. Vår poddkanal syftar till att ge en röst till de duktiga personerna bakom mikrofonen. Målet är att göra en demokratisk, empatisk, fredlig, kunnig och rättvis värld möjlig genom engagemang och folkbildning. Trettio arrangemang där jag är ledare har blivit tillgängligt och det är idag den 27 juni 2023. Avsnittet idag fokuserar på vetenskapligt humör. Scientific temper på engelska. Hjärtligt välkomna. Vetenskapligt humör hänvisar till en individs attityd av logiskt och rationellt tänkande. En individ anses ha vetenskapligt humör om han, hon, hen använder en vetenskaplig metod för beslutsfattande i vardagen. Enligt Wikipedia definieras termen vetenskapligt humör brett som ett blixtsamt fördomsfritt humör. Ett humör som alltid är redo att välkomna nytt eller ny kunskap, nya experiment, även när deras resultat är ogynnsamma för förutfattade eller länge omhuldade teorier. Det är ett sätt att leva som en individuell och social process av tänkande och ägerande som definierat i detta sammanhang och som använder den vetenskapliga metoden och som följaktligen kan inkludera ifrågasättande observation av den fysiska verkligheten, provning eller testning kan man säga, hypoteser, analysering och kommunikation, diskussion, argumentation i den ordningen. Analys är också en viktig del av vetenskapligt humör. Vetenskapligt humör syftar till att inskärpa värdena för vetenskapligt tänkande, uppskatta vetenskaplig utveckling och driva bort vidskepelse eller alla former av pseudovetenskap. Det här är ett begrepp som har funnits länge och ursprunget till termen vetenskapligt humör är okänt, men terminologin blev ofta använd
mitten av 1800-talet. Thomas Aloysius Hughes gav en kort definition 1893 och sa att ett vetenskapligt humör betyder en noggrann och ställ exakthet, vilket är resultatet av exakt vetenskap. I sin Conway Memorial Lecture 1922 använde Bertrand Russell exemplet med Albert Einstein för att förklara innebörden av vetenskapligt humör. Med början 1946 populariserade den indiska premiärministern Pandit Jawaharlal Nehru, den första premiärministern i det oberoende eller självständiga Indien, användningen av frasen vetenskapligt humör för att ytterligare sprida begreppet. Han gav en beskrivande förklaring i The Discovery of India, en bok. Det vetenskapliga temperamentet eller humör pekar ut den väg längs vilken människan bör färdas. Det är en fri mans humör. Vi lever i en vetenskaplig tidsålder, så får vi veta vad det betyder och hur viktigt det är att ha vetenskapligt humör. Nehru skrev att det vetenskapliga humöret sträcker sig bortom de domäner som vetenskapen konventionellt förstås vara begränsad till och handlar också om övervägandet av yttersta syften, skönhet, godhet och sanning. Nehru hävdade att det vetenskapliga humören är motsatsen till religions metod, men religion förlitar sig på känslor och de saker som är kapabla till intellektuell undersökning, utredning och observation är viktiga i vetenskaplig humör. Medan religion tenderar att ibland skaffa vidskepelse, emotionalism, irrationalism på grund av okunnighet. Men ett humör hos en beroende ofria person är ett vetenskapligt humör som är en fri mans humör, skrev han. Så att skilja mellan de två, skrev han, att vara religiös kan leda till att ha vidskepelse på något sätt och irrationalism. Men att ha vetenskapligt humör är en fri mans humör, och han indikerade att det vetenskapliga humöret går ut över objektivitet och främjar kreativitet och framsteg. Så det vetenskapliga humöret främjar kreativitet och framsteg, skrev han. Han uttalade också att det är enbart vetenskapen som kan lösa problemen med hunger och fattigdom, med vansinne och analfabetism, med vidskepelse och dödande seder och traditioner, med enorma resurser som går till spillo i ett rikt land bebott av svältande människor, skrev han då. Indien blev då det enda landet som
uttryckligen antar vetenskapligt humör i sin konstitution. I den 42 ändringen 1976 lades artikel 51 A och till under de grundläggande skyldigheterna som säger det ska vara varje medborgares plikt i Indien att utveckla vetenskapligt humör, humanism och andan av utredning, undersökning och reform eller förbättring. Det första stora programmet under Indiens regering för att popularisera vetenskapligt humör bland folket var experimentet Vigyan Mandir. På svenska kan vi översätta det till kunskapens eller vetenskapens tempel 1953. Och detta program eller projekt skapades av Bhatnagar, dåvarande chef för Rådet för vetenskaplig och industriell forskning, CSIR, i Delhi, och lanserades av Nehru den 15 augusti. Dess syfte var att sprida vetenskaplig information av intresse för landsbygdsbefolkningen, och centra var försedda med vetenskapliga verktyg, filmer och böcker. CSIR började publicera en populärvetenskaplig tidskrift, Vigyan Pragati, på hindiska språk 1952. Den introducerade en engelsk månadstidskrift, Science Reporter, år 1964 och en urdu kvartalstidskrift, Science ki dunia, världen av vetenskap, det betyder världen av vetenskap. National Council for Science and Technology Communication har mandat att kommunicera vetenskap och teknik till folket, stimulera vetenskapligt och tekniskt humör och koordinera och iscensätta sådana ansträngningar i hela landet i Indien. Då organiserar the National Council for Science and Technology Communication varje år National Science Day och National Mathematics Day, National Children Science Congress, National Teacher Science Congress, Science Express. Den tillägnade specifikt National Science Day, den nationella vetenskapsdagen, den 28 februari 2014 till temat Fostering Scientific Temper för att sprida Nehrus vision. Öppenhet är avgörande för att utveckla vetenskapligt humör. Knowledge and Awareness Mapping Platform, CAMP, är en internationell e-baserad bedömningsplattform för intellekt för att utvärdera kunskap om 2000-talets färdigheter, medvetenhet och kunskap om vetenskap, teknik och humaniora bland studenter. CAMP är en initiativ och kunskapsalliance av Council of Scientific and Industrial Research, CSIR, National Institute of Science, Communication and Policy Research, and industrial partner NISA Communication, som avser den att utveckla kreativitet, meningsfullt lärande, kritisk läsning och tänkande är viktigt och tar fram elevernas inneboende förmågor. CAMP
kartlägger elevernas färdigheter inom naturvetenskap och närliggande ämnen som teknik. Det gör kamp för att främja öppenhet och uppmuntra till att tänka i flera riktningar, vilket leder till bättre förståelse med olika perspektiv. Nyfikenhet är en grundläggande egenskap hos människor. Människan har försökt förstå den värld i vilken han eller hon finner sig själv från tidernas urminne. Kunskapen som erhållits inom observation av naturliga händelser. Kunskapen som hur livet började på jorden. Nyfikenhet är en grundläggande egenskap som hjälpte oss att öka vår kunnighet om livet och vad som påverkar vårt liv. En annan avgörande steg var forskning kring hur kan vi identifiera mönster vid de naturliga händelserna. Rötterna till modern vetenskap och vetenskaplig metod kan spåras i de tidiga försöken att relatera orsak och effekt på fullmånens nätter var vågorna i havet alltid högre än på månlösa nätter. Människor är nyfikna och använder växter och olika resurser för sin mat och medicin och välbefinnande. Människor skapade vetenskapens lagar genom att dra slutsatserna från olika teorier och som de verifierade experimentellt. Detta var i huvudsak process inom vilken moderna vetenskapsmän eller naturvetare gradvis förstår naturen bättre. Och det hjälpte oss och det hjälpte mänskligheten att utnyttja resurser eller att ha nytta av de resurserna för människor. Vetenskapligt humör beskriver en attityd som involverar tillämpning av logik, det finns vissa länder som är fortfarande fångat i träsket av vidskepelse. Maktgiriga kyrkor
moskéer, templar, inte religioner i sig, har historiskt sett förföljt och till och med dödat intellektuella och de med vetenskapligt humör. Eftersom de missförstått som att vetenskap är motsatsen till religion och religiösa kunskaper. Indien minns den berömda sociala reformatorn, tänkaren, författaren och social rättvisa och anti-kast-aktivisten Mahatma Jyotiba Phule på hans födelsedag. Jyotiba Phule spelade en betydande roll i att utrota orörlighet och främja flickornas utbildning. Föddes den 11 april 1827. Medan landet med glädje minns Jyotiba Phule och hans fru Savitribai Phules bidrag, är många omedvetna om Fatima Sheikh, Indiens första muslimska kvinnliga lärare. Hon spelade en viktig roll i att starta landets första flickskola. År 1848 ombads Jyotirao Phule och Savitribai Phule att lämna sitt hem på grund av sina anti-brahmaniska åsikter. Och vi är inte emot de som är brahman, men då var det så att våra brahman kunde studera och ha kunskap. Och det var de som folket behövde att göra puja eller böner till sina gudar. På den tiden ansågs det vara synd att utbilda kvinnor och den lägre kasten. Tillsammans med sin bror Usman Sheikh gav Fatima Sheikh tillflykt till Jyotiba Phule och Savitribai Phule och startade skolan från samma byggnad. Fatima genomförde till och med en lärarutbildning tillsammans med Phule för att hjälpa henne att leda utbildningsinstitutionen. Historiska berättelser tyder på att hon undervisade i alla skolor som öppnades av Savitribai Phule och fortsatte med det under mycket lång tid. De var inte emot någon religion eller kultur eller tradition, men de hade öppenhet och de ville att ha sociala rättvisa i samhället. Och de ville att kvinnor och flickor kan också studera och utveckla på det sättet som pojkar och män gör. Men det finns fortfarande mycket okunskap i samhället. Uppmärksammade forskare och rationalister som Narendra Dabolkar och Govind Pansare och professor M.M. Kalburgi dödades i Indien av misstänkta religiösa högerextremister för att ha kränkt religiösa känslor. Då började författare, vetenskapsmän och filmskapare ge ut statliga utmärkelser i protest mot vad de kallade den ökande intoleransen i landet. Mehdi Raza Hassan är en brittisk politisk journalist och författare. Han är känd för en av sina debatter på Oxford Unionen där han argumenterade för att islam är en fredlig religion. Och det gjorde han med det vetenskapligt humöret.
Debattören är allmänt erkänd och hyllad för sin skicklighet då han smidigt vände på steken och övertygade publiken att ta en positiv ställning till religionen. Denna debatt är erkänd som en av de bästa i debattvärlden. Den här videon fick mer än 2 miljoner visningar på kort tid på Oxford Unions YouTube-kanal, men sen tog Oxford universitet bort den från sin YouTube-kanal. Professor Robert Pipe vid University of Chicago är en av de ledande terroristexperterna i världen. Han studerade varje enskilt fall av självmordsbomb mellan 1980 och 2005. Och Mehdi Hassan hänvisade till denna professors forskning, och det gjorde han för att motivera sitt argument om att islam inte är en våldsam religion. Och han citerade professorns studier som sa att det finns ett litet samband mellan självmordsterrorism och islamisk fundamentalism. Nästan alla självmordsattacker har gemensamma strategiska mål, inte religiösa mål. Och professor Robert Pipe gjorde det genom att forska och använda vetenskapliga metoder. Och det är något som krävs i vårt samhälle nu. Vi kan inte låta desinformation och propaganda och felaktiga information ta över vårt minne och vårt liv. Människor är ibland på gränsen till hela debatter och försöker inte förstå andras perspektiv och åsikter. Istället borde de försöka använda gemensamma termer och bygga en kunskapsbas tillsammans. Och det kan de göra bara genom att använda det vetenskapligt humöret. Här ska vi lyssna hur Andrew Tate svarar. So when I say Islam is the last religion on earth, I say it because it seems to be the only one who will stand up and say, no, we don't care. No, that's not what the book says. No. I was raised Christian, and Muslims as a whole, we have no problems with Christians. None at all. I don't want anyone to think I'm anti-Christian, like I dislike Christians. We don't have a problem with Christians. We believe in a lot of the same things. We believe in Jesus. We put more respect on the name of Jesus than most Christians do. I just don't like the idea of people saying they're a Christian and saying, but because I'm a Christian, I can do whatever I want and throw all the rules away and none of it matters. Because once you have that level of tolerance, you no longer have a religion. Islam seems to be the last religion left with parameters. If you don't have parameters, you don't have a religion at all. So the closer I found myself to God, the closer I found myself to Islam. That's just how it ended. And Andrew, speaking of fear, one could argue that Islam these days, certainly in the last 20 years with the war on terror, they've also been the most vilified. Absolutely. Right? So, you know, everything that we've seen happen with extremism and everything that's going on all over the world, how are you grappling with that? You've been a Christian for years now. Islam, everything. And you know what? That's such an interesting question, because when I was younger, especially when I was an atheist, I would sit and think, people are really doing terror attacks and doing all this crazy stuff because, you know, they're upset over a cartoon. That's so stupid. And nobody should kill anybody. Nobody should kill anybody. Charlie Hebdo, everything. Yeah, nobody should kill anybody. Nobody should kill anybody. I'll make that very clear. But also part of me is now saying, why would you want to insult the prophet for billions of people? Why would you want to do that? I don't even want to make the argument against free speech. I'm not even saying you couldn't be allowed to. This is a sensitive subject. I'm just saying, what kind of person wakes up and thinks, I want to do that? I don't know. I just don't think that's a healthy mindset. Like when I see these Satanists, and they're, especially in America, and they're doing, let's keep it on Christianity, these Satanists, and they're dressing up Jesus as gay and all this stuff, like,
That's not done in any kind of good faith. There's no good reason to do that. That's done with genuinely malicious intention. And what kind of people want to do that? And then the answer by extension is, I thought America was a Christian country. So how can you have a Christian country where the prophets of the religion are mocked to the highest possible levels within the confines of the country and it's promoted? Is that a Christian country? Doesn't seem like a Christian country to me. I don't think the same thing would happen with Islam in Saudi Arabia. I can't imagine that happening. So how can you say we're a Christian country, but everyone's mocking our God on the streets? Ha ha ha. It's on Netflix. Ha ha ha. That's not a Christian country to me. So if you're not a Christian country, then where's the religion? The religion's supposed to enforce certain boundaries. You're supposed to at least show it respect, you know? And it's also kind of interesting because in Christian countries, there's more respect for Islam than there is for Christianity. In a Christian country, name one. They still don't do it with the Islamic Prophet. Why do you think that is? It's too much smoke. It's just not worth the heat. Because people believe. And I'm not advocating for violence on any level. I'm saying that even these degenerates who are trying to destroy people's belief in God, like we've discussed earlier, because they don't want you to have any baseline morality. If you believe in God, there are commandments, yes and no. That baseline morality prevents you being an absolute slave. So they're trying to destroy it. But even those degenerates who are trying to mock and disgrace God, understand there's a point where it just backfires and, ooh, this is smoke. And they don't want the smoke. And shouldn't God be feared? I'm scared of God. It's the only thing I fear. I fear God. They can put me in jail. I know I'm telling the truth. God's on my side. I fear God. So God should be feared. So once again, does anybody fear the Christian God? I haven't seen anybody scared of him in a long time. And it's kind of crazy because it's very interesting. The mass migration and all these things are leftist policies, but then also Islam is the most right-wing religion on earth. It's kind of very interesting. I grew up in England, and I grew up in Luton, which is a town which is mainly Muslims. It's a huge Islamic community. And there was a bunch of English people who were complaining about there's too much immigration, we're losing our culture, and I understood their point absolutely. But these are the same people complaining about all the left-wing LGBT in schools and all these issues. And I was like, the only allies you have against this are the Muslims. They're the only allies you have in any of this. The Christians don't protest against any of this stuff. There's very few Christians who will get up off their ass and complain. In fact, I saw on Twitter yesterday, one of the churches was lit up in rainbow. I have nothing against gay people. I don't care. And that's actually another point I want to make into about this thing. I think most people don't care, and I think that bothers them. Have you ever had an argument with a girl, and she's like stropping around the house, she's huffing and puffing, and you just don't give a shit? So she has to keep upping the ante till you eventually go, what's the problem? Because she tried the low-level stuff, and you didn't care. I kind of feel like this has a remnants of that. I'm gay, cool. I want to get married. Fine. I want to wave my dick in your kid's face. Whoa, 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 whoa. It's like, whoa, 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 whoa. I feel like they tried to annoy us, and we're like, we don't give a shit. Do whatever you want. Be a person. We don't care. What a point. And now they're like, okay, well, we have to get to a limit where they have to react. Yeah. We want attention now. We want them to care about What's the right move on that? Well, that's the point. En vän till mig sa en gång att han kommer från profeten Muhammeds härstämning och det är han stolt över. Och ibland är han en slags kvinnohatare faktiskt. Och han tror att män är ägare till kvinnor. Så förklarade jag till honom att det är inte förnuftigt att tänka så. Och det är inte rättvist heller. Och hans religion och härstämning som han är stolt över säger också att alla mänskligheten, alla människor på jorden kommer från profeten Adams härstämning. Så vi är alla lika på det sättet. Men han missuppfattar begreppet etnicitet kanske. Gud säger ni har olika etnicitet för att ni kan identifiera sig. Ni kan identifiera er. Men ni är alla lika. På det sättet är denna religion inklusiv.
Men det är människor som missuppfattar och gör någonting fel. Då behöver de lära sig lite om det vetenskapliga humöret. Jag tycker synd om deras sinne och tänkande. Eftersom de till och med tror att de som kämpar för social rättvisa har underlägsen ras och etnicitet. Det finns så mycket okunskap som finns i samhället. De som är rättfärdiga och kämpar för sociala rättvisa, rättigheter och tolkar religionen på ett bra sätt stämplas som antivetenskapliga. Muslimer och islam smutskastas för att ha parametrar och standarder. Jag tycker att det är ett ohälsosamt tänkesätt. Och det är inte vetenskapligt heller. Ibland kan religionen sätta restriktioner för gott, disciplinerar människor och ger råd om moral. Det är okej om någon inte kan tro på någon Gud. Eftersom om händelse att inte tro på någon Gud, om händelse var straffbart med döden, skulle profeten ha varit den första som beordrade dödandet av hundratals av sina fiender, som senare blev hans närmaste följeslagare. De som protesterar emot petrodollarhegemoni, militarisering, strategisk supermaktsmentalitet och avfolkning på planeten stämplas som anti-vita eller kommunister. Vetenskapligt humör upprätthåller andan av nyfikenhet, öppenhet, utredning, undersökning, forskning och reform. Och det gör vi för att förbättra vår förståelse och vårt liv. Det syftar till att inskärpa värderingarna av vetenskapligt tänkande, uppskatta vetenskaplig utveckling och rensa bort vidskepelse, religiös trångsynthet och alla former av pseudovetenskap. Men det betyder inte att vetenskapligt humör är emot någon religion. Glöm inte att vetenskapligt humör definieras som en attityd av logiskt och rationellt tänkande. En individ anses ha vetenskapligt humör om han eller hon använder sig av den vetenskapliga metoden när han eller hon fattar beslut. Vetenskapligt humör är inte bara en egenskap hos en forskare utan också en god människa. Öppenhet är avgörande för att utveckla vetenskapligt humör. Multidisciplinärt eller att förvärva kunskaper om olika ämnen kommer att främja öppenhet och uppmuntra till att tänka i flera riktningar, vilket leder till bättre förståelse med olika perspektiv och kunskap. Sustainable Development Goals, de hållbara utvecklingsmålen, formulerades 2015 av Förenta Nationernas generalförsamling, UNGA, som en del av utvecklingsagendan efter 2015, som försökte skapa en framtida global utvecklingsram för att efterträda millenniumutvecklingsmålen som avslutades samma år. Och då formulerade UNGA
de målen formellt och antogs i en resolution från Förenta nationernas generalförsamling kallad 2030 agenda. I dagligt tal känd som Agenda 2030. Och den 6 juli 2017 gjordes SDG, eller de hållbara utvecklingsmålen, mer genomförbara inom en resolution från Förenta nationernas generalförsamling som identifierar specifika mål för varje mål och ger indikatorer för att mäta framsteg. Och vi vet att de hållbara utvecklingsmålen är en samling av 17 sammanlänkande mål utformade för att fungera som en delad plan för fred och välstånd för människor och planeten, nu och i framtiden. Och det finns en sammankoppling som SDG betonar bland miljömässiga, sociala och ekonomiska aspekterna av hållbar utveckling inom att sätta hållbarhet i centrum. Och jag tycker att det vetenskapliga humöret också bör läggas till de hållbara utvecklingsmålen. Det finns 17 olika målen här, och det innebär utbildning också. Men när vi säger det vetenskapliga humöret ser vi på det sättet att alla medborgare och alla människor utvecklar sitt vetenskapligt humör så att de liksom praktiserar att vara förnuftiga. Det finns faktiskt inget standardiserat verktyg för att mäta vetenskapligt humör. Så här finns en forskningsartikel som publicerades i år 2016 i Journal of Scientific Temper. År 2016, Development of Standardized Scientific Temper Tools. Så de skrev att för detta ändamål forskarna anordnade 3 workshops med experter inom området vetenskap och samhällsvetenskap. Och verktyget utvecklas i 3 faser. Och de publicerade resultat, och de skrev att i det första fas hade termen vetenskapligt humör operativt definierats och i 4 dimensioner. Det vill säga undersökningsanda, rationellt tänkande, orsak och effektförhållande och vetenskaplig information färdigställs för att mäta det vetenskapliga humöret bland människor. Detta vetenskapliga humörverktyg var utvecklas i form av ett frågeformulär. Föremålen relaterade till ovan 4 dimensioner samlades in och blandades väl för att förbereda initial utkast till schema. Det ursprungliga utkastet innehöll alltså 70 föremål. De frågeformuläret utarbetades i 3 delar, betecknat som form A, formulär B och C. Och formulär A registrerar svar på likhetsskala, medan form 2 frågor hålls öppna och svaren i form C, som utgjorde kärnan i Scientific Temper Questionary, kategoriserades i 3 alternativ från vetenskaplig till vetenskaplig. Det bör noteras att alla 3 delar innehöll identiska indikatorer. I den andra fasen administrerade det initiala utkastet till Scientific Temper Questionary på en urval av 120 elever för att fastställa det diskriminerande värdet och popularitetsvärdet för varje artikel för objektanalys. De
giltighet etablerades genom Kuder Richardson formel och innehåll och samtidig giltighet fastställdes också. För att utvecklas normer råpohång omvandlades till zeta-pohång och stanin-pohång. Så vi vet inte de termerna, men om vi läser den här artikeln kommer vi att veta att de pratade om nyfikenhet och hur är det en grundläggande egenskap hos människor och hur använder vi questionary eller frågeställning kring vetenskaplig humör och tittar på de svaren som olika formuler har fått av dessa elever. Och de säger att de använder olika exemplar för att veta hur det är viktigt för oss att ha det vetenskapliga humöret och hur viktigt det är att elever förstår det och hur kan vi utveckla standardiserat vetenskapligt humörverktyg bland eleverna. Okay. Så ni kan läsa denna artikel från The Journal of Scientific Temper, volume 4, 2016, sida nummer 145 till 153. Så ja. Och sen det finns olika åsikter kring hur den första premiärministern till Indien, Jawaharlal Nehru, dröm om spridningen av vetenskapligt humör i landet och varför han trodde det var viktigt för den indiska demokratin och hur det var viktigt för att motverka vidskepelse som utvecklades inom okunnighet kring religion och kultur och tradition. Ja. År 2003 skrev vetenskapsman Jayant Narlikar att vi lever idag i ett fritt Indien och vi känner sig på väg mot ekonomiskt välstånd. Ändå är vi fortfarande långt från att uppnå den vetenskapliga syn som Nehru anses vara så avgörande för vårt framtida välbefinnande. Om man skulle plocka ut 3 eller 4 viktigaste skälen till landets efterblivenhet eller misslyckande på många områden, bristen på vetenskapligt humör skulle vara en av dem, skrev forskare Hargav och Chakraborty år 2010. Forskaren Mahanti skrev år 2013 att Nehrus dröm om spridningen av vetenskapligt humör i landet har förblivit i stort sett orealiserat trots betydande tillväxt inom vetenskap och teknik. Även om vårt land gör anspråk på utveckling inom olika sfärer som atomenergi, kärnenergi rymd och telekommunikation, teknologisk excellens, är det en fråga om beklagande att det fortfarande finns brist på vetenskapliga humör i offentligheten i allmänhet och studenter i synnerhet. Även om vi håller vetenskap på en mycket hög nivå misslyckas vi med att tillämpa den i vårt dagliga liv, skrev The Hindu, tidningen The Hindu, maj 2021. Författaren skrev januari 2019 i boken Emerging Trends and Innovations in School Sciences
sidor 141 till 147. Publicerades av Regional Institute of Education och NCERT India. Aditi Pandey skrev att vetenskapens arena utvecklas varje dag med snabb takt. Så snabb och ostoppbar takt så att dess närvaro kan ses i varje aspekt av vårt dagliga liv. Huvudsyftet med vetenskap är inte bara att förmedla de vetenskapliga begreppen, principerna och fakta, utan det bör också leda till utvecklingen av vetenskapens processfärdigheter och det vetenskapliga humöret. Vetenskapligt humör säkerställer en smidig tillväxt av vetenskap och dess användning i utvecklingsprocessen. Det hjälper också till att uppnå god medborgarskapskvalitet med en rationell och logisk syn. Denna attityd och humör utlöser den nyfikna och skeptiska inställningen till livet som hjälper till att bekämpa problemet med blindtro och vidskepelse, skrev hon. Dalai Lama ifrågasätter alla buddhismens övertygelser och sedvänjor och hittar vetenskapliga skäl för den andliga övertygelsen och sederna. Dalai Lama har arbetat nära med framstående västerländska psykologer, läkare och meditationslärare och kastat nytt ljus över kopplingen mellan sinne och kropp under de senaste 30 åren, kan man säga. Ämnen för utredning, undersökning och forskning inkluderar medkänsla som medicin, vetandets natur, självkänsla och mötespunkterna för sinne, kropp och själ. Det är dags igen att påminna Indien om hur det är viktigt för oss att hålla forskningsandan vid liv och inte glömma det konstitutionella ansvar. Indisk konstitution är ett levande dokument som har gått om utrymme för ett rationellt och vetenskapligt samhälle. Konstitutionen lades till genom den 42 grundläggande ändringen som del 4a i konstitutionen. Del 4a handlar om medborgarnas plikter och att göra den indiska staten till ett aktivt medborgarsdeltagande samhälle. Där nämner den i artikel 51a det ska vara varje medborgares plikt att utveckla det vetenskapliga humöret, humanismen och andan av utredning, undersökning och reform. Sålunda ska det vara varje medborgares plikt att följa den på alla livets områden. Men följer vi denna plikt? Nej, det följer vi inte tyvärr. Det indiska samhället som en blandning av olika kulturer och värderingar har till sin natur värdet av vetenskapligt humör och humanismen. Men det finns fortfarande många frågor som behöver lösas inom vetenskaplig humör. De samhälleliga värderingarna, jämlikhet, rättigheter och andra metoder är tecken på pliktbundna medborgare. Våra skolböcker och till och med religiösa läroböcker framger också den andan av undersökning och reformvärde. Men det finns några attribut för vetenskapligt humör, kan man säga. Skepsis,
uthållighet, kritiskt tänkande, logiskt tänkande, respekt för bevis, objektivitet, öppet sinne, ärlighet i rapportering och med mera. Tidigare premiärminister Nehru sa berömt vetenskapligt förhållningssätt eller humör eller borde vara ett sätt att leva, en tankeprocess, ett sätt att agera och umgås med våra medmänniskor. Men problemet är faktiskt från Nehru till dagens premiärminister pratade de alla kring hur vi försöker främja vetenskaplig humör och hur vi kan utveckla det vetenskapliga humöret bland folket och humanismen. Och ändan av reform inom vetenskapliga attityder och humör har vi inte nått detta mål på riktigt. Eftersom varje plikt, medborgarnas plikt, är delvis korrupt. Även om vi följer vetenskapligt humör enligt lagar och på dess nominella värde verkar följande i dess anda fortfarande vara en avlägsen dröm. Vetenskapligt humör är inte bara begränsat till de som studerar vetenskap eller de som använder eller tillämpar vetenskap i vardagsliv, utan det är ett tänkesätt att tänka kring de sociala frågor också. Så när de pratar om social bojkott för äktenskap mellan kast är det inte vetenskapligt alls faktiskt. Och det finns nästan så mycket som jag har läst. Det finns ingen religion som diskriminerar människor på grund av etnicitet eller kast. Men det gör vi på ett vetenskapligt sätt kanske, där bland människor, vilket inte är vetenskapligt. Så det vetenskapliga humöret är inte behovet utan nödvändigheten. Det krävs aktiva insatser för att sätta rationellt temperament i samhället. Kortsiktiga och långsiktiga åtgärder kan sättas in. Och det finns ingen plats för lagar eller förordningar som ägrar mot utvecklingen av samhället på ett vetenskapligt sätt, utan det finns lagar som ägrar mot vidskepelse i starten. Starten behöver rätta till sitt tillvägagångssätt som ska skicka rätt signal. Som Nelson Mandela sa en gång, är utbildningen det bästa verktyget eller vapen för att förändra världen. Så vad krävs är utbildningen. Traditionella passiva undervisningsmetoder skulle inte leda till kompetenta kritiska tänkare. Världen är full av disinformation och en överbelastning av förvirrande föreställningar. Därför får vi vårt undervisningslärande inte bara vara överföring av kunskap från läraren till den som undervisas i en monoton föreläsningsskriptstruktur
krydda och pratmetod. I dagens värld ses det att grunden för en framgångsrik utbildning ligger i att stärka våra barns förtroende för den vetenskapliga processen. Det visar sig att vad ett barn eller en elev än lär sig under sin barndom blir de permanenta egenskaperna hos hans eller hennes personlighet. Detta är en styrka som kommer att utöva honom att vara en bidragande, produktiv medborgare i världen, aktiva medborgare i världen, oavsett vilken karriär denna elev eller detta barn väljer att sig in på. Desinformation definieras som all information som visar sig vara falsk. Desinformation utgör en oundviklig utmaning för mänsklig kognition och social interaktion, eftersom den är en konsekvens av det faktum att människor ofta felar och ibland ljuger. Detta faktum är otillräckligt för att förklara uppkomsten av desinformation och dess efterföljande inflytande på minne och beslutsfattande som en stor utmaning under det 21:a århundradet. Desinformation har identifierats som en bidragande orsak till olika kontroversiella händelser. Allt från val och folkomröstningar till politisk eller religiös förföljelse och till det globala svaret på pandemin till exempel. The Big Lie är en bok som skrevs av den franske journalisten och politiska aktivisten Thierry Meyssan, och den skrev han på franska, och sen översatt. Dess engelska utgåva har titeln 9/11 The Big Lie, och boken hävdar att attackerna den 11 september 2001 var falsk flaggoperationer som leddes av högerextrema i den amerikanska regeringen och det militärindustriella komplexet som sökte en orsak eller casus belli för militära insatser i Afghanistan och Irak. En publiceringssensation i Frankrike, boken har fått hård kritik för sin fakta i både franska och amerikanska mainstream nyhetsmedier. Den amerikanska regeringen har offentligt fördömt boken och anser att den är betydande internationellt hot om desinformation. Kärnpunkten i kritiken understryker att boken motsäger många ögonvittnen och rättsmedicinska bevis och därför inte kan accepteras som en saklig redogörelse. Men det finns många som säger att vad som Thierry Meyssan skrev stämmer, och det var the inside job gjort av USA för att hitta någon anledning för att anfalla Afghanistan och Irak. Så det finns så mycket som man kan prata om desinformation och felaktig information som våra medier bombar oss med, och då behöver vi ha ett vetenskapligt humör för att förstå vad dessa nyheterna betyder och på riktigt är de sanna eller inte. Forskare skrev i en forskningsartikel The Psychological Drivers of Misinformation
belief and its resistance to correction. I journal Nature Review Psychology år 2022 och de diskuterade effektiviteten av både förebyggande pre-bunking och reaktiva debunking interventioner för att minska effekterna av felaktig information såväl som implikationer för informationskonsumenter och utövare inom olika områden inklusive journalistik, folkhälsa, policyskapande och utbildning. Är du villig att förstå hur man utvecklar vetenskapligt humör och humanism? Lär dig mer om 1. Att inkludera vetenskap i vardagen. 2. Att utveckla logiska färdigheter. 3. Möjligheter att ta till om någon möjlighet dyker upp. Bör en individ ta den istället för att fly från den. Detta skulle leda till utvecklingen av vetenskapligt humör. Vetenskapligt humör är känt som en individs attityd av logiskt och rationellt tänkande. Det har vi pratat om. Och en individ är känd för att ha ett vetenskapligt humör om de använder en vetenskaplig metod för beslutsfattande i det vanliga livet. Humanism är en filosofi som fokuserar på betydelsen av mänskliga faktorer snarare än att titta på religiösa, gudomliga eller andliga aspekter. Humanismen bottnar i tanken att individer har ett etiskt ansvar att tillbringa liv som är personligt tillfredsställande och samtidigt bidrar till det bättre för alla. Humanism fokuserar på betydelsen av mänskliga värderingar och värdighet. Humanismen föreslår att individer kan lösa sina problem inom vetenskap och förnuft. Istället för att se till religiösa traditioner, kulturella vanor, ser humanismen istället på att hjälpa människor att leva bra, få personlig tillväxt och göra världen till en bättre plats att leva i. Religion är en troskultur. Vetenskap är en kultur av tvivel, sa Richard Feynman. All vetenskap är inget annat än förfinning av vardagstänkande, skrev Albert Einstein. 1936, Fysik och verklighet. Senare publicerad i Out of My Later Years år 1950. Alla religioner, konster och vetenskaper är grenar av samma träd. Alla dessa strävanden är inriktade på att förädla människans liv, lyfta det från sfären av bara fysisk existens och leda individen mot frihet. Det är inte bara en chans att våra universitet har utvecklats från religiösa skolor, såväl kyrkor och moské som templar som universitet tjänar i den mån de lever upp till sina verkliga funktioner för individens förädling. De försöker uppfylla denna stora uppgift genom att sprida moralisk och kulturell förståelse och avstå från att använda brutalt våld, skrev Albert Einstein. År 1937, Moralist förfall, och senare publicerad i Out of My Later Years 1950.
Hannes Alfven, citerad av Anthony Perat, dekanus för plasmadissidenterna i The World and I, tillägg till Washington Times, maj 1988, sidan 192, skrevs att vi bör komma ihåg att det en gång fanns en disciplin som hette naturfilosofi. Tyvärr verkar denna disciplin inte existera idag. Den har döpts om till vetenskap. Men dagens vetenskap riskerar att förlora mycket av den naturfilosofiska aspekten. Det var Hannes Alfven. Disinformation and science. Disinformation och vetenskap, på engelska disinformation and science, a survey of the gullibility of students with regard to false scientific news. Och detta dokument är utarbetat för och riktat till ledamöterna och personalen i Europaparlamentet som bakgrundsmaterial för att hjälpa dem i deras parlamentariska arbete. Innehållet i dokumentet är ensamt ansvar för de författare, och alla åsikter som uttrycks här i bör inte ens representera en officiella ståndpunkt från parlamentet, skrev de. Och författaren var så många faktiskt här, från Ungern, Österrike, Kroatien, Tjeckien, Italien, Slovakien och ja. Och sen de undersökningen genomfördes under åren 2020 under pandemin faktiskt, och ett online frågeformulär användes. Rapporten är därför en produkt av vad som skulle kunna uppnås under mycket ovanliga omständigheter och bör fungera som en pekare för vidare studier. Och disinformation är alltid oroande, särskilt inom vetenskapen, skrev de. Forskare känner sig bekymrade när allmänhetens förståelse avviker från sanningen. Avsiktlig disinformation eller falska nyheter är dock inte alltid orsaken till disinformation. Rapporten diskuterar orsakerna till socialt förtroende och typer av mediekonsumtion. Urvalet av studien bestod av flera hundra kandidater eller masterstudenter från varje deltagande land, och hälften av eleverna rekryterades från samhällsvetenskapliga områden och den andra hälften av urvalet rekryterades från naturvetenskapliga områden. Metoden att närma sig eleverna var online förhör. Ett universitet valdes ut från varje deltagande land och länken till frågeformuläret skickades av universitetets administration till studenterna. Svaret på enkäten var naturligtvis anonymt och frivilligt. Så this study was requested by the Panel for the Future of Science and Technology. It was financed by the European Science Media Hub budget and managed by the Scientific Foresight Unit within the Directorate General for Parliamentary Research Services of the Secretariat of the European Parliament.
En vetenskaplig metod börjar med att ha de initiala observationer. Sen formulerar vi en fråga eller frågeställning kan man säga som utvecklas till hypotes. Och sen kommer experimentation för att testa hypotes. Och sen drar vi slutsatser för att acceptera eller vägra hypotes kan man säga. Neka hypotes. Och sen finns något som heter peer review för att bestämma om vi kan uppskatta och acceptera för publicering eller inte. Och sen kommer det sista steget om utvärderingen av hela kan man säga vetenskapliga experter för att acceptera eller vägra hypotes och hela resultat. Det finns anslutning till vetenskapliga hypoteser, teorier och lagar, men de är olika även om de delar så mycket gemensamt. Främja vetenskapligt humör. Alla progressiva skolor måste börja processen att så fröet till vetenskapligt humör så tidigt som när barn kliver in i förskolenivån. En viktig tendens som finns bland alla människor och speciellt hos barn är nyfikenhet. Att uppmuntra barn att hålla liv i sin medfödda nyfikenhet är mycket avgörande. Barn visar sig vara mer nyfikna på att veta om olika saker de märker runt sig själva i sitt dagliga liv. En lärare bör göra sådana sorters arrangemang i klassrummet och i skolan att de kan få maximala möjligheter att få sin nyfikenhet tillfredsställd. För att ha ett rationellt förhållningssätt måste det skapas stora möjligheter för unga elever att uppfatta och ifrågasätta allt runt omkring, vad, varför, hur med mera. Låta dem undra och fundera. Uppmuntra dem att ställa frågor. Låt dem söka svar på egen hand. Vi måste uppmuntra barn att utforska, observera, ifrågasätta, testa, analysera, vitaliteten, tillämpa, logik, diskutera, argumentera och kommunicera. Möjligheter måste ges att engagera sig i de experimentella funktionerna som utförs i den bästa skolan. Uppmuntra elever att se konceptet i praktiken. Stöd dina elever och elevernas experiment för att hitta svaren på frågor som de är intresserade av. Termen vetenskapligt humör myntades och gjordes populärt i Indien av den första premiärministern Pandit Jawaharlal Nehru 1946 i sin bok The Discovery of India. Premiärministern Atal Bihari Vajpayee förstärkte också vikten av vetenskap när han lade till Jai Jawan, Jai Kisan, Jai Vigyan. En individ anses ha ett vetenskapligt humör om han eller hon använder en vetenskaplig metod för beslutsfattande i vardagen. Det är en attityd som vi alla behöver utveckla. Det är ett sätt att leva. Om vi vårdar och odlar detta förhållningssätt, vår personlighet, är vi på ett sätt patriotiska. Det är en patriotism av mycket högre ordning.
Vetenskapens metod ger en gångbar metod att skaffa kunskap. Mänskliga problem kan förstås och lösas i termer av kunskap som erhållits genom att tillämpa vetenskapens metod. Det största utnyttjandet av vetenskapens metod i det dagliga livet och varje aspekt av mänsklig strävan, från etik till politik och ekonomi, är avgörande för att säkerställa mänsklig överlevnad tillsammans med framsteg. Betydelsen av vetenskapligt humör. En vetenskapligt humör är avgörande eftersom det tillåter civilsamhällets deltagande och hjälper till att utveckla en demokratisk start i ett land som leder till främjande av välfärd. 2. Vetenskapligt humör hjälper till att hitta lösningar på onormala värdemonster och naturkatastrofer. 3. Vetenskapligt humör kan dra människor ur poolen av synskadade självförtroende, konstiga föreställningar och vidskepelse. 4. Vetenskapligt humör kan höja medborgarnas levnadsstandard. 5. En nation anses vara stor när den består av fantastiska människor som är exempel på mänsklighet, kultur, stabilitet och omsorg om miljöhälsa. 7. Humanism kan hjälpa till att eliminera sociala hinder som diskriminering, könsfördomar, religionskrig, diskriminering på grund av etnicitet och med mera. Varje sektor kräver humanism, politisk, medicinsk, utbildningsmässig, finansiell eller mer. Humanism leder till lycka och produktivitet. Ingen människa kan växa utan lycka och framsteg. Kunskapen är grunden för alla samhällen eftersom den handlar om sanning, om verifierbara fakta, logik och experiment. Vetenskapen är grunden för alla samhällen. Att utveckla vetenskapligt humör och skaffa sig vetenskapligt kunskap är två olika saker. Här pratar vi om att undvika ologiska argument. Indien är det första och förmodligen enda landet i världen som uttryckligen har antagit vetenskapligt humör i sin konstitution. Men i den på senare tid har vi sett en ökning i mängden pseudovetenskap som har hittat sin väg i populär diskurs och i demokratin. Det är viktigt att förstå och nämna att inskränkningen av vetenskapligt temperament och humör i samhället är nyckeln för samhällenas framsteg och för att upprätthålla mänskligheten. Samhällen kommer inte att kollapsa om förnuft och logik tiglar. Om förnuft och det vetenskapliga humöret styr samhället. Och om kunskap flödar i våra tankar, ord och handlingar.